I södra havsjön träder den glade björnjägaren ut ur sin hydda och visar prov på sina alster, där man avyttrar till humana priser. Här bjuder han ut konstverk och trådarbeten till någon baronessa, grevinna eller generalkonsulinna, för han knusslar aldrig med titlarna när det gäller kunder. När började du med de här målningarna? Jag började när jag var 45 år. Nu har du ju fått 4 stycken av dina målningar hängda på Liljevalchs i Stockholm. Mm. Tänker du åka ner och titta på det? Nej, det bryr jag mig inte om. Jag har så mycket att göra, så jag ska arbeta så mycket. Jag har beställning på 200 tavlor nu som jag har beställt om. Som jag ska, Alingsåsare som jag ska skicka iväg, och så vi har så helvete med att göra så du kan. Men jag hjälper för att ha en sån här så de har oljebråk i bena. Så jag hjälper när jag bär in vatten och vi och sånt. Och så hugger jag vid. Men du har alltid tyckt om att måla? Ja, det är roligt. Vad målar du helst då? Ja, djur, det går fort att måla. Så. Men det går att måla lokomotiv och vanliga hus. Så. Du målar väldigt mycket kor. Ja. Så korna vill ni ha det, ska jag säga sådana där kloxianljum, men kan hitta på det så är det jävla när det spättar går att säga. Det är det som är det värsta att hitta på djur, så jag målar vanliga kor och, men det vill inte se ut som de inte tycker något vidare om. Men så är andra sorter, det går bättre. Ofta så sitter det en man och rider på kon och så är det en liten kärra bakom. Ja, det blir varför lite då? Åkning, och så är det körgubbar, mycket huggare så det. Och många köra i skogen, de vill ha lite att åka efter, så det ska föreställa en åkresa. Då sätter jag en gubbe på mig och sitter och åker. Bara för att jag gör det så de får. De tycker om sådana där. Jag gör dem så enkelt bara för att jag ska kunna göra billigt. Men hur billigt blir det? Ja, de får ge olika, men ingen missbjuder. Nu får jag se färg och lite och över mig. Vad är det minsta du har fått för en sån där målning? En sån här. Ja, det har gett 1,50 och 1 krona. Men det har fått många, jag har fått 5 kronor för. Och 10 och 15 är rika gubbar. Det tycker du är ett bra pris för dina jag mål? Ja, inte kan man väl det. Då ska man sitta, om man ska ta riktigt betal på såna här, då ska man sitta blanda och göra skugg i mark. Men det tar en skugg i mark på en tavla, det tar 3-4 timmar att göra en sån tavla. Sitta och blanda först med mörkt och så ljust och mörkt. Och så annan lite ljusare ovanför och så mörker. Det är förfärligt arbete jag sen till mark. Och jag gör dem så enkelt på det här viset. Men jag kan göra den där sorten. För det lönar inte. Det tar för lång tid att sitta och göra dem på det viset. Så 3-4 timmar, det får det inte ta tycker du? Nej, det går inte. Ja, det kan ju gå ibland om jag inte har något vidare annat för att jag kan göra något sånt där tavla. Hur fort går det här nu då? Ja, vad tycker du, vad lång tid tar det? Det är olika vad man gör. Har du redan är det så mycket grejer till tal? Ska jag måla mer? Jaha, måla på du. Vad ska det bli för någonting? Ja, jag målar ett djur här. Du har målat ett hus först. Tänkte du göra ett landskap först? Nej, det är väl kåk bara så ett djur här. Så det. Vad är det du målar nu på djuret? Här huvudet är det. Det är sådana där djursågar nere i öknen, där nere i ett skile där nere. Det fanns djur som åsner och zebror och alla så. Men jag tror att jag ska skaffa mig några planscher, lite zebror. De har så fin person på de djuren. Och de här vilda djuren, men det är svårt att måla dem utan planscher. Men det här som jag hittar på de här djuren, det går bra att sälja och. Men så många vill ha det där. Utländska djuren, de har särskilt fin fason på dem. Så folk beställer vad de vill ha för någonting då? Ja, jag gör det, men ja, de köper ändå för sig affärer. Har de här beställningarna på de här 200 tavlorna kommit nu?
på senaste tiden? Ja, det har varit här i köpten, men det var för lite och andra som skulle ha med åt dem. Men tycker du verkligen själv att det är skräp när de nu har hängt dina saker på Liljevalchs i Stockholm? Ja, jag vet inte vad jag får på. Jag har inte satt något pris på dem. De sätter ett pris själva på dem. Tycker du själv att du är konstnär? Nej, jag är dålig. Det vill alltid direktören, om det går. Det kan gå ibland vissa tag. Det är så olika vad man målar. Sådana här djur är så enkla, det fordras inga kunskaper alls. Men djur som man ska måla fina saker på dem, det är ganska svåra. När det gäller skuggning och sånt där, då blir det svårt tycker du? Ja, det är rundningarna på djurna. Rundningarna på djur. Ja, men det går, men det tar tid. Men det tycker du, då är det mera konst? Ja. Det kan ju vem som helst, men det vet inte många som vill sätta sig till att måla och köpa en pensel bara för att måla en tavla. Vad tycker du själv om den här? Blir det bra? Jag tycker den är väldigt fin. Ja, det är för lite skuggningar på dem. Så här skulle man göra en veck här. Så, och då ska det tas ljus där och mörkt där upp och så ljus ovanför. För att få en sån där svacka där, men det gör jag nog ibland på dem. Vet du om att de bedömer dig som en mycket framstående naivistisk målare? Alltså, nej, det har jag aldrig hört. Jag trodde bara jag var en kluddmålare. Så. Du betraktar jag målar så det bara går ihop. Sen är jag inte så noggrann. Bara jag får det så fint så folk tycker om det. Så. Men du vet ju att det finns olika typer av målningar. Ja, det gör det. Men som han... Andersson, det var nog en som kunde måla, men han målade bara för en timme. Men vad ska vi ta för det? Jag tar kör med hans parad. Återigen då Hans Onska gården, Björnjägarstället. Där ser vi baracken som Nils Rångin lämnade till höger som han bodde i. Då på baksidan bostadshuset från Rut och Ernfrids sida. Och här visar han då en del av sina alster. Det var 10 öre och 25 öre och 50 öre. Alla fick betala vad de ansåg att de ville ge honom. Han krävde ingen fast summa utan han ville att de skulle ge det de tyckte det var värt. Och här ser vi då Ernfrid och Rut och luffaren Nordlund som var och hälsade på i gårdarna. Det var ju vanligt att luffarna kom och gick runt på ställen och fick hjälpa till lite grann gentemot att de fick mat. Hur den var förr i tiden så någonting, även om det var fattigt på gårdarna runt omkring, så någonting det alltid fanns var det mat på bord hos alla. Här kommer Nils med sitt två radiga spel. Ja, en mycket speciell man, men en snäll man. Som det kan berättas många historier om. Men jag tror att han fann sitt liv i Lilla Hasjön. Det är personer som kommer och köper tavlor åt Nils. En ständig ström på sommarhalvåret. Vi som var små barn och levde upp i Lilla Hasjön, vi fick klä våra utedass. Med dessa tavlor. Överallt var det tavlor. Ja, här kommer en liten exposé av Nils Rundgrens tavlsamling som har funnits ända faktiskt ifrån början av 30-talet. Man kan se liksom en förändring från hans första tid. Han gick över ifrån första början att vara en färgglad person. Men mot slutet så ändrade sig den enligt min uppfattning att det varit en liten mörkare nyans i hans tavelmålning. Och den här tavlan som vi ser här nu, den var med enligt uppgift på Liljevalchs utställning i Stockholm. Och den tavlan heter Väderkval och var i min personliga ägo en gång. Första tavlan som han hade sin sputtning med, den kom 58. Så att det ligger nog mycket sanning i det där att det är samtida.
Att han helt enkelt hamnade måla av ut på sina dukar, sina tavlor. Och släppa ut ett bland folk. Och ingen tänkte på det. Den där är ju speciella tavlor faktiskt som inte är vanligt att se av Nils Runger. Men hans Sputnik och hans abessinska kor och väderkvarnar och sånt här, det var specifikt han. Priserna på tavlor, han steg väl ganska markant efter att han hade varit med på utställningen. Och idag kan man faktiskt få 2-3 tusen kronor styck för en sån tavla.